Jag har lämnat två grejer. Jag får här också. Ja, jag får bara på Facebook så jag sitter rätt bra. Jag kommer att bo på skicka. Bara att släppa och liksom komma ut sen. Spara så sjukt mycket. Jag sitter där. Jag fixar. Nu låser jag inte mig ihop. Thank you.
Coriander. So that's what came out of that, yeah, here's it. Kom igen. Annars är det två andetag, stora andetag.